under turneringens gång. Och man besegrade som sagt USA med 6-3. Här ser vi stjärnspelaren, forwarden Filip Mesar, göra mål efter att Simon Nemeth assisterat ett av hans tre assist i den här matchen. Ja, och det ska jag ju säga, så att självklart tar ju jag hellre Slovaken i kvartsfinalen USA. Men vi tillåter oss själva att blicka framåt lite. Ett Slovaken kommer